välkomna hit till kökets middag. Idag ska vi göra en riktig torsdagsklassiker. Vi ska göra ärtsoppa och pannkakor. Men vi ska twista till det lite grann så det blir en grön elegant ärtsoppa och plättar som jag kommer göra lite matigare. Jag kommer tillsätta risgrynsgröt i smeten. Det här kommer bli jättegott. Vi sätter igång direkt med soppa. Den här soppan är jätteenkel att göra. Jag börjar med att fräsa lök, persilja faktiskt, dels för smaken men också lite färg. Vitlök, sen går i med vin, låter det koka bort och sen går i med vatten och buljong. Nu ska det få koka i 5 minuter, sen gå i med de gröna ärtorna. Ner, koka 5 minuter till, sen i med grädde och crème fraîche och smaksättning. Sen stavmixer, mixar en riktigt grön, härlig och slät. Ska vi smaka av den här soppan? Jättegod. Jag vill ha lite hetta. Jag kommer ha i lite cayenne. Öka syran lite med lite vitvinsvinäger och salt. Sen är den helt perfekt. Jättegod, helt perfekt. Nu sänker jag värmen och så ska jag göra plättsmeten. Det här är ju egentligen en helt vanlig pannkaksmet. Ägg, mjölk, mjöl, smör, smält smör. Men jag kommer gå i med risgröt också, så färdig, för att få dem lite matigare, lite roligare. När jag steker mina plättar så steker jag alltid smör. Jag tycker att det blir absolut godast. Och jag steker på ganska hög grad så att man får en fin yta på dem. Sen, det är nästan klart. Det enda jag ska göra är att vispa upp lite grädde som jag kommer toppa soppan med. Det blir väldigt, väldigt snyggt. Är det så att du har så här lite grädde i ett paket, ta paketet och skaka så blir det så här härligt bubbligt. Så lägger man det uppe på soppan så här. Toppa med gräslök, servera. Det här är så gott. Har ni en underbar torsdagsklassiker fast i ny kostym. Receptet, det vill ni göra och ni hittar det på köket.se. Ha en fin dag. Hej då.